Lucka 12, det är... Ah! Vem var där? Om inte jag. Det är Alexanderdagen, den 12 december. Och då tänkte jag passa på att berätta varför jag skrivit den här boken. För att jag behövde den som självhjälpsbok för att bli en bättre beslutsfattare själv. Jag trillade i allt för många vardagliga beslutsfällor och tänkte att bästa sättet att lära sig någonting är att man skriver ner det, gör en lista med hur man ska göra bättre. Har lärt mig att bli en bättre beslutsfattare när det kommer till att fatta snabba beslut där det kanske inte spelar så jättestor roll, eller där jag har expertis inom frågan, lita på min magkänsla, men jag faller fortfarande i alla de här re-fällorna. En riktig re-torsk. Men jag är ju bara människa. Alexanderdagen är i alla fall. Hurra!